Vänta, det låter som någon kommer. Kommer då. Det är dumma mannen nummer ett som kommer. Alltså jag tycker han är lite typ good looking. Ja, jag tänkte som sagt, han är fan snygg. Jag vill också ha ett sånt skägg alltså. Ja. Kim har typ det. Ja, kan inte så långt men... Nej. Jag testade just skaffa. Eller man kanske vill se ut som... Då såg det inte lika bra ut. Vad sa du, Kim? Karl är ganska snygg också alltså. Axel, du kan ta hand. Brigitta. Brigitta, Brigitta. Att du skulle bestämma dig för att dyka upp här. Jag får väl hälsa dig välkommen till mitt laboratorium. Dessutom är du trevlig att ta med dig några vänner. Ah! Små barn säger inte så i alla fall. Morra. Släpp mig gastfri. Annars. Annars så. Annars så vad? Ursäkta så mycket, men vi vill inte ha något bråk. Vi kom hit för att lämna din väska, Karl. Du får ursäkta, men min dotter kan ha livlig fantasi. Hon gömde sig i din bil och råkade få med sig den här väskan. Min väska? Jag trodde den var borta för alltid. Som sagt, jag och min dotter är här för att be om ursäkt att hon tog med sig din väska. Brigitta, här, kan inte du ge mannen hans väska? Så kanske jag, min dotter och Brigitta bara kan gå sen. Det låter väl bra? Jag får det tjockis. Det var inte följt. Jag tycker Krille kan läsa Karl. Ja. Va? Ja! Ska han låta då? Hult med väskan. Krille, du behöver knappt anstränga dig. Ja. Hult med väskan. Han är lite lik dig. alla fula i likheten. Men jag tycker det säger lite om din killsmak, Emma. Vadå? Om du säger typ alla som inte är så typ good looking säger du bara det är lite lik Krille. Men bara, tack. Du ska bara veta hur mycket du och den där tjejen redan ställt till med. Se så, lugna dig Karl. Du och jag får prata om det här senare. Det är faktum att du lät en liten flickjänta sno den här väskan som jag ordagrant sa att du skulle skydda med ditt liv. Som sagt, nu har ni väskan tillbaka. Vi ber om ursäkt, men nu måste vi gå. Så, hej då! Gå? Det tror jag tyvärr inte att ni ska göra. Missförstå mig inte. Jag är väldigt tacksam att ni tog med väskan hit. Den innehåller verkligen något exceptionellt. Något som jag har fått fratta från andra sidan världen. Jag sa ju att det var något viktigt i väskan. Det kommer jag definitivt ihåg. Jag måste erkänna att jag blev förvånad när jag såg dig och Brigitta i våra övervakningskameror. Jag trodde att du skulle simma med fiskarna vid det här laget efter att jag hade knuffat ner dig från båten. Vänta lite här nu. Menar du att du knuffade ner min dotter från en båt? Madison. Är det här piraten du har pratat om? Ja, han är den dumma piraten som har kidnappat min häst Nightdust. Du tror inte att du ska få komma undan med det här? Men du förstår, lille vän. Det är precis det jag kommer att göra. Det enda som inte kommer undan är ni. Ni ser, sprutan som jag har här, den innehåller ett medel för att skapa framtidens häst. Jag vill skapa en häst som är överlägsen alla andra hästar och samtidigt vet sin plats i hierarkin. En häst är inte din vän, den är din slav. Och det är det jag kämpar för att plocka fram. Ett medel som gör en häst lydig som en robot utan att ifrågasätta, men samtidigt starkare och snabbare än någon annan. Det där kan inte vara lagligt. Nej, när gjorde jag senast något som var lagligt, Karl? Du betalade ju glassen när vi var... Du förstör mitt ondskefulla tal. Det var inte meningen att du skulle svara på den frågan, Karl. Tillbaka till mitt ondskefulla tal. Eftersom jag inte kan låta dig gå så måste vi hitta på något annat för dig. Det verkar som Nightdust vill dig något. Emma, den här får du ta. Är vi lika, tycker du? Ja, ni är lika. Vi kan inte prata om en S. Klart kan. Frusk, nej! Frusk! Det låter som en S. Vad är frusk och gnägg för skillnad då? Gnägg och frusta. Men jag verkar vilja dig någonting. Han tittar på skurmejsen som du har i din hand.
Tänk om du skulle försöka öppna Nightas bur med skruvmejseln nu när ingen tittar på dig. Ja, det gör ja. Nu så. Nu får vi upp buren här. Nu kommer den bli grön. Nej, svart. Va? På mitt hjärta. Hur fan ska jag kunna skrubbla ut en häst här nu? Sparka ut allihopa. Karate Kid! Jävlar, killar, jag fick precis spara. Nu var det slagsmål här. Heja hästen! Alltså fett ändå, alltså... Fast jag skulle nästan vilja veta vad som är i den sprutan. Ja, spring och ta den nu, Birgitta. Ja, vet du, trampa på den. Birgitta! Ja? Sprutan! Miss Andrew, jag har tappat den. Det ligger på marken. Ta den fort. Jag tar den. Man kan sätta den sin egna lilla häst. Det är typ Jonas namnas häst. Alltså, jag menar. Där var du lite för långsam, Brigitta. Nu ska du minsann få se vad det här serumet som jag har lyckats få fram kan göra mot en häst. Oj. Jäklar, det är galet. Nej! Nu. Såg ni Nightas blick? Han bara... Brigitta, vi kan inte stanna! Vi måste fly! Brigitta, Madison, kom igen! Vi måste springa nu! Spring! Spring, bara spring! Och titta inte bakåt! Jag lovar, Madison, vi kommer tillbaka för att rädda Nightas. Men just nu så måste vi sätta oss i säkerhet. Men för fan vad elakt! Jäklar! De springer ju slow motion. Stackars häst. Jag tänker att jag vill se vad som kommer efter den om man liksom... Mm. Vänta. Åh jäklar, kommer. Ja, det kommer ju ingen efter. Kan man gå in här igen? Alltså, de springer så långsamt. Ja. Man kan ju gå in här igen. Det räcker med att gå. Ja, det händer inget. Jaja. Jag springer väl ändå. Berita. Jag vet inte om vi kan springa från alla vakter. Både jag och Madison är väldigt anförda. Jag tror vi behöver hitta en plats att gömma oss på, och det är snart. Har du några idéer? Har vi någon idé? Ja, det går på tid här också. Men vad fan? Jag vet inte. Vi har aldrig varit här. Upp kanske. Om jag tänker typ ut från det här staketet typ, till att börja. Och så har man tid också. Jag vill inte springa upp här. Det är coolt här uppe. Bra fotoställe. Nej. Jo. Det vart inget här. Nej. Alltså tiden kommer hinna ta slut. Ja, men var det något särskilt ställe man ska gömma sig på, eller vad är frågan om? Jag har bara ställt mig bakom någon random container nu. Jag vet inte vart jag är. Jag har hittat en dörr här. Ja, men bakom en container är ju... Vinkar här. Den är låst. Men va? Mellan två container. Det blir fan illa ut alltså. Ja, jag gillar inte. Men kom inte ens någonstans där. Utanför? Ja, där. Aj, uppdraget hos Lugas. Jag såg, men jag såg lite. Ja. Ja, det var där nere? Ja, det var mellan containerna. Då springer vi ner i Bettish. Här. Kunde jag få gett någon ledråd eller? Ja. Ja, kom igen. Nu skulle jag veta. Ah. Ja, det kunde ju varit i Vale Day lika gärna. Jo, hur säkert känns det här? Det här kommer inte hålla länge till. Det är redan efter oss. Brigitta, ta med dig Madison i säkerhet. Jag tror att vi alla tre kan springa ifrån vakterna utan att någon leder bort deras uppmärksamhet. Ska du göra det, säger du Brigitta. Tack! Jag och Madison springer på tre. Vi väntar på dig i utkanten av hamnen. Så åker vi tillsammans till Aidens Plaza. 1... 2, 3, spring Madison! Spring till markerade positionerna som du ser för att påkalla Mr. Ernest hantlangarens uppmärksamhet. Okej, okay, då kör vi. Yes. 1, 2, 3, run! Oj. Vilka moves! Och nej, de har sådana här röda. Skynda till nästa markering. Nu springer de.
Alltså, vad hittar de med nätet? Nu börjar de närma sig. Ja. Vi är illa ute. Det kanske är meningen att de ska fånga oss. De springer. Erik och Madsen verkar vara i trygghet nu. Vakterna verkar ha tappat bort dig. Men det lär inte dröja länge till innan de hittar dig. Du måste springa allt du kan nu till Erik och Madsen, så ni tillsammans kan ta er tillbaka till Ernest Plaza! Ja, och vad fan är de då? Ja, hur hittar man tillbaka? Jag vet inte, du behöver bara springa. Vi måste ta oss förbi dem liksom. Alltså, de springer ju helt galet. Det ser jätteobehagligt. Åh nej! Oh my god! Det var fan med nöd och nyckel. Jag vill lova att jag hann ta mig förbi han. Mitt hjärta alltså. Alltså SSO har blivit bra på läskiga saker till jag. Ja, verkligen. Brigitta, jag började bli lite orolig. Kom, vi måste skynda oss vidare. Kom Brigitta, kom med sen så åker vi till Edens plaza. Nu, på en gång. Yeah. Jag fick inte ens välja själv. Nej. Han bara kastade på mig. Nu är vi i trygghet för tillfället. Nightdust. Madison, var inte orolig. Vi ska rädda Nightdust. Jag lovar dig det. Kan du förlåta mig för att jag inte trodde på dig förut? Det är klart jag förlåter dig. Tror du att Nightdust kommer att klara sig? Klart att han kommer att klara sig. Han är ju din häst. Vi ska hämta hem honom. Och när vi kommer hem så kan vi till och med göra i ordning i en av de tomma ladorna. Så han kan komma och sova där när han känner för det. Jag älskar dig, pappa. Jag älskar dig också, gumman. Tack, Brigitta, för din hjälp. Vet inte hur vi hade klarat oss utan dig. Nightdust förtjänar också ett tack. Han offrar sig så att vi skulle kunna fly. När vi är rädda att den där hästen ska jag köpa en massa havre till honom. Ja, jag och Nightdust kanske till och med kan lära dig att rida. Det vore verkligen något. Vi måste nu tro på att allt kommer bli bra. Vi lägger upp en plan och sen räddar vi Nightdust. Ingen gör så här mot min familj. Brigitta, just nu tror jag det bästa vi kan göra är att ta ett steg tillbaka och återhämta våra krafter. Det har varit en omtumlande dag för alla. Jag förstår att ni gärna vill rädda Nightdust så snart som möjligt. Men för att kunna göra det måste vi ha en plan. Jag ska höra av mig till familjen. Hos oss är det en för alla, alla för en. Det kommer definitivt vilja hjälpa oss. Jag kan inte fatta att jag inte trodde på Madison. Tack för all hjälp, Brigitta. Jag vet att jag inte behöver, men här, ta den här som ett bevis på min tacksamhet. Åh, ett skitfullt linne, tack. Jag lovar, jag tänker inte vila förrän alla hästar är räddade. Ingen gör så här mot min familj, och framförallt inte mot min dotter. Det ska inte få komma undan. Vi hörs så snart jag kontaktar familjen. Tillsammans kan vi hjälpas åt för att stänga den här ondskefulla labbet. Ja, så du tror du spontant att det är snyggt, eller? Alltså, det var ju inte... Jäklar, vilka tuttar man fick. Ja, men ser ni? Vad boom. Man ser du ju vad man gömmer där under. Vad är det? Du kommer bo i den där tröjan. Men jag... Ni kollade matchaskorna man fick också. Ja. Snyggt alltså. Nej, det är den inte. Den är fin. Nej, det är för kallt för att gå in. Ja. Det går inte. Det går inte. Okej. Okay. Ja, det var en fortsättning följer, så då taggar vi tills det blir en fortsättning. Ja. Tack. Får vi se, alltså vi har fått, alltså faktiskt fått, vi fick ju fortsättningen på uppdraget med Nightdust, alltså ganska, alltså, det tog inte allt för många veckor innan vi fick det här. Nej. Så jag tänker typ att det blir nog i början på nästa år typ. Ja. Oh, vad fel det där lät. Nästa år. Nästa. Ja. Om ett helt år. Åh, oh, vi kommer väl få det nästa år typ. Det är så vi kan väl säga. Ja, men vi tackar oss för oss i det här avsnittet. Ja, och i kommande avsnitt så kommer ni såklart få veta mer om Krille och Betta. Kanske. Vi får se hur mycket de delar med sig. De kanske vill vara anonyma. Kanske. Ja, men tack så mycket för att du kollat. Hejdå! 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 Hejdå!